I veckans program: Edmolift, rundtur hos jubilaren. Höns i Paradise City. Håkan Rehr lyfter till nya höjder. Veckans blommor för svett och engagemang. Veckans program presenteras av Modern omsorg, Svenska kyrkan Härnösand, Jippi Härnösand och tandläkarekedjan. Här är programmet som tar en titt på vad som händer i Härnösand, stort som smått, i stan och på landet. Välkomna till Härnösand TV. Vi har ett matigt program framför oss, men vi börjar med att se vad som är på gång i stan. På lördag klockan 12 spelar Älgarna Härnösand mot Kiruna FF på Högslättens IP. På lördag klockan 14 hålls ett musikcafé på temat New Orleans, jazz och swing med Lena Stompers på teatern. Samma kväll klockan 18 uppträder Ulrika Bodén med pop-up-kören under ledning av Sanna Norberg i Säbro kyrka. På söndag klockan 13-14 visas kortfilmer för barn på Västernorrlands museum. I lördags firade Jippi 15 år. Jippi, Härnösandpodden och Härnösand TV samlades i Restore för att fira. Här kommer glimtar från dagen. Ett fyrfaldigt leve för årets Härnösandsbo. Han leve! Hurra! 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 This is the greatest show! Sång! Andas in, andas ut, andas in, andas ut, det blir bättre till slut. Andas in, andas ut, happy birthday dear Jippie, happy birthday to you. Med start måndag börjar rivningen av restaurangskeppet. Arbetet beräknas ta cirka 4 veckor och trafiken på Skeppsbron ska inte drabbas nämnvärt. Däremot kommer några parkeringar i anslutning till tomten att stängas av under rivningen. I måndags invigde Logosol sina nya lokaler som ligger på Saltvik. Dit är flyttade från Tobaks. Lokalerna är på hela 6300 kvadratmeter och bygget tog strax över ett år. Tidigare har produktionen flyttat till Saltvik, men nu finns hela företaget på plats i de nya lokalerna. Härnösandsbon Amanda Lind föreslås av Miljöpartiets riksvalsberedning att bli nytt språkrör för partiet, vilket hon är glad och hedrad för. Valet av språkrör görs på en digital kongress i slutet av den här månaden. Bilmuseet i Härnösand är en av de 3 nominerade i Swedish Art och Business Award, ett pris för bästa samarbete mellan företag och kultur. Prisceremonin hålls på Grand Hotel Saltsjöbaden den 29 maj, där vinnaren ska utses. Gonsviks choklad vann ett guld och ett brons under glass SM som avgjordes i tisdags. Den som är sugen på att testa vinnarsmakerna rabarber curd och smulpaj eller nougat på macadamianötter kan köpa det på Engströms Food och Deli från och med nästa vecka. Tryggare kan ingen vara än Guds lilla barnaskara. Stjärnan ej på himlafästet, fågeln ej i kända näste. Thank you.
Välkommen till Modern Omsorg. Du hittar oss på modernomsorg.se eller på telefonnummer 0611 22 000. Tillverkning och montering av lyftbord, det var Edmo Lift är kända för. Hela april firar företaget 60 år och i tisdags besökte vi såklart gänget uppe på Jaktstigen för en liten rundtur. Edmo Lift 60 år. Jajamän. Vad händer här uppe? Hörru du, idag, just idag händer det jättemycket, för då har vi besök av fransmän, 6 stycken, och vi har även schweizare här som håller på att hjälpa oss med igångkörning av vår nya maskin. Vår senaste investering. Schweizarna håller på att köra igång den här nya bocken. Ser ni att det är en robotarm där som rör sig lite grann? Så den där ska faktiskt ta upp plåtar, lyfta in i svett i roboten, lyfter armen in och gör bockoperationer. Helt automatiskt. Hur många anställda är det här på Edmo? Nu på Edmo är vi just nu 98 stycken. Ja, det är ett stadigt gäng. Ja, sen är vi ett kontor i Tyskland också, där det är 8 personer. Okej, nu hamnar vi i någon sorts bordmontering här. Jajamän, här är bordsmontering. Så här sätter vi ihop det vi har svetsat och målat. Det känns lite som att Edmo Lift är en tomteverkstad. Ja, lite den känslan. Och speciellt vid jul och bokslut, då är det extra farten. Så då är det roligt att gå ut i verkstaden. Då är det som att vara i tomteverkstaden faktiskt. Har ni någonting ni kan bussa på angående Edmo Lift? Är det någonting man bör veta om det här stället? Säljer lyftbord. Ja, det är jävligt skarpt på lyftbord, måste jag säga. Utveckling, det är våra motto, måste jag säga. Det är riktigt bra på det. Tack för rundturen. Och nu går vi över till Härnön med Mats, Rock'n'Roll och Höns. Det här är ju Cityhöns. Det är ju det. Ja, så vi har 6 stycken. Tillsammans med våra grannar, Anders och Anneli. Så vi har döpt 4 av dem efter våra mammor. Och 2 har andra namn. Så det här kallar vi för Paradise City nu. Och Paradise City, det är ju, vad heter de nu? Guns N' Roses. Jag tänkte säga det. Ja. Så en av den här, hon som är här. Den där frisyren, det är alltså Slash. Medan det här är Medusa. Och Medusa, hon har ju hår som är ormar egentligen. Så om man tittar i hennes ögon, då kan man bli förstenad. Så du får tänka det för. Ja. Men hörru du Mats, jag tänker på det här med rock'n'rollen. Ja. Är det liksom något som ligger varmt om hjärtat? Ja, eller? Ja, ja. Och framförallt hur de ser ut. De ser ut som rockhöns, tycker du inte? Och vi har 3 sorters höns. Paduan från Italien, skånsk blommehöna och så har vi silveruddsblå. Och så har vi döpt dem efter våra mammor. Och så är de här rock'n'roll-hönsen heter lite annat. Ja. Och om vi har tur så finns det ägg. Ska vi kolla? Gärna det. Jag vet inte om det finns. Jag kollar här. Ja, idag var det... Idag var det bara ett ägg. Ja. Men titta. Så här länge, men det kanske kommer fler. Ändå ett ägg fick ni. Så det kan du få. Ja, men de är smarta alltså. De är väldigt smarta. Vi har ju en hund som heter Tage. Och han ser fram emot att få jaga dem. Men de här lär sig väldigt fort hur långt hans koppel räcker. Och sen är de aldrig. De är bara runt omkring liksom. Så att han når dem aldrig. Han har inte en chans. Ja, ser ni. Trivs det bra här i Paradise. Både charmiga och smarta höns där i Paradise City. För 2,5 vecka sedan avgjordes SM i bänkpress där Håkan Rehr tog hem vinsten med sina 223,5 kilo. Var det något speciellt som hände under tävlingen? Ja, alltså i bänkpress har du 3 lyft på dig och Håkan bommade de 2 första lyften. Mm. Tekniska fel? Ja, ja, det var det. Och var ju piskad att sätta sist för att ja, kunna vara med i tävlingen. Och då sista lyftet, svensk rekord. Ja, planen var ju lyfta mycket mer egentligen.
Men det vart ju lite hjärnspöken när det gick lite dåligt från början. Så då, ja, safeade istället. Är du van att slå under ifrån? Nej, nej. Man kan bruka vinna. Ja. Och extra roligt var det nu när jag fick spöa två stycken VM-guldmedaljörer. Så var det kul. Just det. Ja, men grattis till det, Håkan. Tack. Stort grattis till dig, Håkan. Och det är inte bara på Härnösands atletklubben bygger muskler och får upp pulsen. Veckans blomstermottagare är även hon en flitig pulshöjare. Veckans blommor, veckans blommor. Veckans blommor, veckans blommor. Hej, Emma Linge här. Jag vill nominera min chef, Sara Malm på STC, till veckans blommor. Hon är helt fantastisk och underbar. Både som chef och nära vän. Och hon gör STC till Härnösands roligaste och svettigaste plats. Vi står utanför STC och det är Saras tur. Men jag har ju inget julkort. Så vi får ju se hur det här går, alltså att komma in. Jag vet att vi kommer in liksom upp för trappen. Men sen är det några spärrar där. Vi får försöka engagera Härnösandsborna så att de släpper in oss. Hallå! Hej! Härnösand TV på besök! Välkommen! Är det du som släpper in oss idag? Kolla, jag sa att det skulle lösa sig. Vem är du då? Jag är Sara. Är det du som är Sara? Och just idag så är det dig vi söker. Nej! För vi har en överraskning till dig. Okej. Du ska få veckans blommor! Men gud, vad snällt! Tack! Ja, vem då? Ja, det kan man fråga sig. Du har ett kort där. Ja, vad bra. Sara, du inspirerar genom gott ledarskap och vara en god människa. Du gör STC till Härnösands roligaste, svettigaste och trevligaste mötesplats. Tack! / Emma Linge. Jättefint! Allting stämmer. Åh! Gud vad snällt. Tack så mycket. Och jag får kanske tacka dem som står på. Gud vad snällt. Det var så fina saker. Det brukar vara så. Hur överraskad blev du? Ja, men superöverraskad. Var det inte så att du skymtade oss lite grann? Jo, vi såg er. Men jag trodde att det var våra grannar som skulle här. Ja, exakt. Man vet aldrig när Härnösand TV dyker upp. Och vi vill ha massor med tips, så tipsa in på info@harnosan.tv eller på sociala medier. Tack! Och det här var allt från oss den här veckan, och fortsätt gärna att tipsa oss. Hör av dig med det du skulle vilja se i Härnösand TV. Ha det nu så gott, så ses vi igen den 18 april. Hej då!